tjäna pengar, alltså jag menar spela, så är det jag som styr upp hur hela det här planerandet går till. Turnéläggning, oerhört viktigt. Måste ha koll på exakt vilka dagar, exakt vilken tid, exakt plats, vilken publik som kommer, ja allt och så vidare. Jag är helt ovärderlig. Nu kanske du tror att jag kan chilla bara för att det är månaden som ska spela här i hösten. Men nej, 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 nej. Det innebär bara att alla våra andra föreställningar, vår andra föreställning, Krukan, måste spela desto mer. Och efter Borgholm tar ni er kvickt ner till Simrishamn där ni ska spela tre föreställningar. Och detta avslutar alltså fas 4. Fas 5. Var inte Simrishamn i fas 1? Exakt! Men fas 4 är lite grann av en best of. Fas 5 börjar i Övik, men ni har två helgdagar mellan fas 4 och 5. Så det ska vi verkligen spela 8 stycken i Borgholm för att sen köra Simrishamn på samma dag? Det är liksom, igår så körde vi 13 föreställningar, det börjar bli lite väl mycket. Sen så känns det väldigt osäkert med så mycket bilkörande. Jag menar, spegeln, sidospegeln håller på att trilla av. Det är ju liksom någon tejpbit som håller den kvar. Det finns massor av ställen att köpa ny tejp på. Jag har varit i kontakt med facket och enligt dem så... Vilken härlig fargång. De älskar det.